min resa var mot solen, långt bortom alla slutna rum. Nej, du vet, Louis Armstrong. Utan sätter sig här, ventilen. Man tar 10 stycken långa resbord i ett rum. Och så går 12 ut. Då måste 2 komma tillbaka igen för att det ska bli tomt. Härmed så förklarar jag denna invigning för invigen. Hur länge har du spelat violin? Ja, jag började i fjol. Alltså, det, nu fattar ni nivån. Det är liksom... Det är så, vi har ju så roligt hela tiden. 4! 3, 2, 1. Hejsa, morsa. Tjena, sjäven. Här är vi ifrån. Hej och sjäven. Han blev god och han blev fri. Är ni med? Så han tog av sig sin kavaj. Svärgade av sig båda skorna. Hallå, Zlatan. Hur mår du? Hallå. Mår du bra? Nej, men absolut. Alltid bra med Zlatan. Man är lite skuddad, va? Men... Får vi prata lite med Henke? Ja, vänta lite. Absolut. Vänta. Hallå, Henke. Tjena, Henke. Hur mår du? Nej, det är bra. Där kommer de från Australien. Ni fattar vad jag menar. Är ni med? Träffa kungen här ute. Jävla trevlig kille. Vi gjorde lumpen ihop. Tack ska ni ha!